var ju filmmusik, eller på så här. Det var inte, det var skidmusik däremot. Det var lite, jag tyckte den här var häftig faktiskt till skidorna, till skid-VM uppe i Falun. Därför att normalt sett är ju sportlåtar så himla bombastiska. Det här var någonting annat. Love Last Forever, Mando Diao. Du lyssnar på P4 Radio Stockholm 103,3 när klockan är 17 minuter över 4. Ja, nu ska det handla om Järva. För det kommer att bli mindre pengar till aktiviteter för barn och unga i projektet Järvalyftet Idrott. Det där menar i alla fall Moderaterna i Stockholms stadshus. Och nu så protesterar de mot att den rödgrön-rosa majoriteten väljer då att avsluta delar av det här projektet. Järvalyftet Idrott startade 2007 för att fler unga skulle få en, vad ska vi säga, meningsfull fritid. Och då särskilt i områden där man inte har så stor fysisk aktivitet eller inte ägnar sig så mycket åt träning. Nu så är Bo Sundin här som är ledamot i idrottsnämnden, tillika moderat. Hej Bo, välkommen. Hej. Emilia Bjurgren är här också, ordförande i idrottsnämnden är du. Ja, stämmer. Mm. Bo, om vi börjar med dig då. Vad är problemet tycker du med att minska anslagen till det här projektet? För det är ju då precis det som man ska göra. Man ska minska som, ja, beroende på hur man ser det. Men jag kommer börja med att säga i alla fall att man minskar från 5,4 till 1 miljon kronor. Vad är problemet med att minska på det här sättet tycker du? Ja, det är två problem. Dels är risken att det blir mindre aktiviteter för framförallt tjejer. Vi har ju haft en drive-in-verksamhet som vänds i huvudsak till killar och som också är trygghetsskapande, och det har vi ju drivit i alla stadsdelarna sedan 2007. Den kommer ju att fortsätta ungefär som förut, men det finns ingen långsiktig plan vad som gäller efter 2015. Och förklara bara lite fortfarande vad det här är för aktivitet. Jo, det handlar om att man har drive-in-verksamhet i form av fotboll, idrottshallar, alla fredagar, lördagar, alla lov, just för att fånga upp många unga killar framförallt. Det är inte så mycket tjejer som är med där. Och det är en trygghetsfaktor, och det är någonting att syssla med om man har för lite möjligheter att idrotta aktivt, och man vill inte vara med i en idrottsklubb utan vill bara spontant hålla på med. Men det här skulle finnas kvar, säger du? Det här är ingenting som kommer drabbas? Jo, men det är en del av det här Järvalyftet Idrott. Den andra delen är då som vänder sig till att få unga tjejer, främst med invandrarbakgrund, att börja idrotta, intresserade av idrott. Och det kan vara allt ifrån spontana idrott, det kan vara simning, det kan vara må bra kurser man åker till. Men och det är den, den delen som, och totalt så har vi då under moderatstyret då investerat ungefär 4,5 miljoner per år i ytterstadspengar. De pengarna är indragna numera till all verksamhet. Men vad säger du då? Vad säger? Men sen är det ju så att det beslut vi tog igår, så kommer man ifrån idrottsförvaltningen att lägga 1 miljon istället för 4,5 på den här verksamheten. Ja, och då menar ju Bo då på att en stor del av den här verksamheten kommer att bli lidande och försvinna, och framförallt den som riktar sig till tjejer då. Det låter väl inte så bra, Emilia, tycker jag. Det som är nu är att vi väljer att göra en långsiktig satsning på våra ytterstadsområden och framförallt runt Järvafältet, istället för att ha de här projektpengarna som har legat helt utanför budget som en helt parallell verksamhet. Ni får in dem i budgeten alltså? Det är ju andra pengar så att säga, men nu så går vi in i den ordinarie budgeten, anställer en lokal idrottskoordinator, någonting som utvärderingen av det här projektet har visat har varit en brist, att man behöver ha en lokal på plats som samlar föreningslivet lokalt och som samlar stadens aktörer lokalt. Precis som Bo beskriver så är den drive-in-verksamhet som riktar sig främst till pojkar har ju fungerat väldigt bra, och den låter vi därför fortsätta till årsskiftet, men också den i ordinarie budget istället för att ligga helt utanför. Fast jag inte riktigt fattar det här, du kanske är trög, men alltså man kan ju flytta pengar från ordinarie till icke-ordinarie budgetar, man kan lägga dem här, man kan lägga dem där, men i slutändan vad man är intresserad av.